Hej allihopa! Nu ska vi reagera på en officiell video från någon som heter Greems och med låten Player of Games. Jag tror det är baserat på något det är spel, men jag tror de har film eller så. Jag har ingen aning, eller jag har ingen aning själv vad det är för något. Så vi får se vad det handlar om eller vad det här kommer upp vara för något. Mm. Eller vad säger du? Ja, får vi se. Får vi se här då. 1, 2, 3. Stor kram. Ja, hon är naken. Fin Ashley. Och Max bara, snygga metall. Play game, Screams, bok 1. Hack. Men den där gången har vi... En man mot en tjej, det är väl inte rättvist, nej.